Can't, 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 can't touch this. Let me out of here! Kina Youtubers och gott 2018! Har inte gått än men God fortsättning på 2018 eh, Idag Eftersom jag har fått så mycket tjat om det här Faktiskt trodde jag inte eh, men så ska jag göra ett klipp när jag gör snus. Och Det kommer inte hända särskilt mycket. Jag kommer blanda i saker i en hink och det kommer stå i ugnen. Så Ja, det är inte jätteintressant. Men jag tänkte i alla fall lägga lite tid på att prata om vad man behöver och hur man ska göra. Och <laughs> Som ni ser så står jag i min snickarverkstad. Det här är liksom Ingen cancerforskning. Det behövs inte sterila laboratorier eller någonting för att göra det här. Det är vad man själv ut som att stoppa under läppen. Är det lite spån i en hink så, så är det tråkigt givetvis. Försök att ha rena grejer. Det är inte det jag säger men alltså. Det, det är inte i, i något laboratorium liksom. Det vi behöver är en hink att blanda skit i. Uh, en liten behållare Gärna där det står Decilitermått och sånt på för du behöver 5 deciliter vatten, en liten vatten och lite sådär. Jag kommer inte ihåg riktigt. Du behöver glycerol. Köper man på Apoteket. Jag har köpt glycerol i färgaffärer och sånt men det är bara sånt jag har att blanda färger eller gör rengöringsvätskor och sånt med. För det ska man inte ha i munnen. Det finns olika sorter alltså. Så köp glycerol på Apoteket. Du behöver helt vanligt salt. Du behöver hushållsoda. Tror jag det heter, ja. Hushållsoda. Vanligt salt köper du i vanlig mataffär. Det här köper du i en färgaffär. Hört eller ej, Trot eller ej. Det... Är ja, lustigt nog man köper det i en färgaffär och det ska du stoppa i munnen. Men... I alla fall. Det köper man där. Hushållsoda. Kotita soda. Det står säkert andra saker. Någon liten behållare att mäta upp salt och sånt i. Eh, en liten sked och vispa runt saker med. Jag glömde att det är bra att ha en liten våg. Så att man kan mäta upp mängd av sådana här saker. För det här finns i beskrivningen så finns det även i vikt. Hur man ska väga upp det. Jag blandar med en sån här. Eh, så, eh, blandar betong eller gips eller sånt blandar man med en sån här. Med en skruvdragare eller borrmaskin i andra änden. Det blandar jag med. Eh, och så behöver vi själva paketet. Själva paketet. Vi behöver det vi har köpt ifrån eh, Valfritt eh, ställe på det här världsberömda internet. Eh, det är alltså Köper du en sats Jag köper från... Ja vad kan det vara? Snusbolaget tror jag det heter. Här kommer det en kartong. Prillan. Stark. 100% råtobak. Får du ett kg råtobak. Så beställer man sina snuskryddor. Jag använder bara... Eh, vad, vad heter det? Bergamotte. Bergamott det låter som någon Norsk blomma uppe i, i något berg Bergamotte eh, Men det jag brukar ta två stycken För det, det brukar bli lagom. Så vill man blanda smaker det finns ju whiskysmak och Bergamott tycker jag är en bra, bra Bassmak alltså Jag behöver inte mycket mer än den men man kan tillsätta lakris whisky, ren tobaksmak. Det är svårt att hitta exakt vad man ska köpa för smaker för att få smaken av general eller få smaken av eh, rape eller sånt. Rapé är nog lättare för det finns nog liksom som heter liknande och som man får några godisbitar. Eh, och ett papper där det står vad man har köpt för någonting. Jag tror den här kostar 200 spänn eller någonting. Uh, 300 kanske med smaker och sånt och frakt. Men vi ska se, vi ska bara plocka fram den här lilla bruksanvisningen. Vi ska öppna och se vad som finns här i först och främst. Vad fan är beskrivningen? Ska den behöva bli vansinnig? Uh, ah, jag har den gömd Du får två stycken lock. Två burkar. De här burkarna tål 120 grader tror jag, eller någonting i ugnen. Och du ska bara ha 90 grader i ugnen. Du ska ha det in i ugnen först, i först 24 timmar efter den första blandningen. I 24 timmar, 90 grader. Sen ska du ut och blanda en ny omgång och dona lite. Och in i 12 timmar. Och sen så ska du ut och låta det svalna. Och sen Ska du blanda i dina smaksatser och glycerol och lite sådana där saker. Och sen ska du låta det svalna i några dygn. Eh... Om vi gör så här. Jag knäpper med fingrarna så har jag hämtat en. Eh... Ett, en bruksanvisning. Så! Ingen märkte ens att jag var borta. Eh... Eh, nu ska idioten bara försöka läsa här. Det är ju så att eh... Man kan skriva ut från hemsidan. Där ser ni Snusbolaget har jag beställt ifrån. Och lite sånt. Där finns liksom tips och det står vad du behöver för någonting. Och, ja, vad de fina benämningarna är. Du kommer behöva vatten. Du kommer behöva 160 gram salt. Natriumklorid. Du behöver 130 gram soda. Naturum Natriumkarbonat. Det är alltså det här. Natriumkarbonat, hushållsoda. Eh, du behöver 60 gram glycerol. Eh, eventuell stärkelse och arom, eh, Det är lite sådana grejer. Men eh, och sen står det klart och tydligt här. Att du ska börja med att sätta ugnen på eh, 90 grader och lådorna tål 12, eh, 120 grader och allting och sånt där. Eh, Häll nu snussatsen i de båda plastburkarna. Nej, jag har hoppat över ett steg. Jag ska gå tillbaka till ettan och göra den. Eh, börja med att sätta ugnen på 90 grader. Kontrollera säkert... Eh, våra burkar tål bla bla bla. Eh, lös sedan upp saltet, natriumkloridet, eh, med en liter varmt vatten. Så det vi ska göra nu är Alltså precis som jag säger. Vi ska ta det här äckliga pulvret. Det här stoppar vi nu i hinken som jag inte ens har eh, tvättat ur. Sen ska vi ta fram en våg. Som ser ut sådär Först så ska vi ha hett vatten här i. En liter varmt vatten. Eh, och så skulle vi alltså blanda det med så mycket som 160 gram... Salt. Ska vi lösa upp här. Ställer jag på mätkoppen på vågen, sätter igång vågen så är den på noll. Sen häller jag till 160 gram. Då häller vi på Då gram salt. 100. Så vispar vi runt det här. Salt har ju så sjukt svårt att lösa sig så... Det här tar en stund. Men det jag gör nu är att jag löser upp det här. Jag häller i det i bunken. Vispar runt det med den här elskruvdragen Så att det är riktigt, riktigt blandat. Jag vill inte ha ett enda tott tobakskorn i det här. Utan allting ska komma överens. Sen åker de ner i bunkarna igen. fördelar det ganska jämnt. Plattar till det lite grann med den här spaden. Så att det är tillplattat. På med locken helt tätt, in i ugnen 24 timmar och när vi står här igen så har det gått 24 timmar och då kommer det lukta skit. där. nu har det här alltså stått i 24 timmar i 80 grader 90 grader Om jag ska ljuga så har det gjort det Eftersom min ugn är lite som den är så har jag missat någon timme hit och det har inte blivit exakt 90 grader men det har varit lite på känt, lite på sådär som jag brukar göra Jag har blandat ner 130 gram av den här sodan, hushållsodan. I 5 deciliter varmt vatten och låtit det lösa upp sig ordentligt. Eh, nu ska jag ta det här och hälla över i hinken. Hälla ner vätskeblandningen och röra om. I burkarna och in i 12 timmar till. Eh, så kommer vi tillbaka efter det. Det här luktar inte gott just nu. Eh, jag kan jämföra det med en solblekt britt på eh, Gran Canaria. Ensam. På en strand. Väldigt tjock. Det luktar äckligt. Alltså, eh, jo, men nu gör vi det här. Så... Eh, så stoppar vi in det i ugnen igen. Så kommer vi tillbaka sen. När det är dags igen. Nu kör vi. Sådär ja! Eh, då har snuset alltså stått i 36 timmar. 24 timmar och 12 timmar. Eh, I ugnen på 90 grader och ja, ah, ni har ju sett det. Men eh, nu har det stått och svalnat. Det, det är som att pasteurisera. Stod det på något fint papper jag läste någon gång. Ska jag ta bort det? Jag vet inte. Eh, det ska svalna i alla fall. Eh, och nu är det sista gången vi häller i Snuset i i i, i, i i i hinken igen. Nu är det väldigt tott och inte särskilt gott för det är inte helt. Det är inte färdigt riktigt än. Smaklöst och tott. I alla fall så ska vi nu tillsätta 60 gram glycerol. Jag. Föredrar mer. Jag brukar börja. Med 90 gram glycerol. Eh, häller jag i. Och sen brukar jag köra två flaskor. Eh, med smak. Snuskrydda. Brukar jag göra. Sådana här små roliga flaskor. Eh, sen kan man. Alltså en fördel med det här. Eller något jag kan rekommendera. Är det jag vill säga. Är att. Eh, försök inte. Och sikta för hårt på att få rätt konsistens och sådär. I hinken. Utan. Du häller ju tillbaka i burkarna sen. Ta då en burk. Och fyll proppfull och resten i en annan. Så att du inte har fullt. I den andra burken. Så kan du efterhand. Prova dig fram. Ta en dosa och ta en snus och känn. Är det för tott. Häll lite mer glycerol och blanda om ordentligt. Är det, är det fuktigt men smula sönder? Tillsätt då eh, majsstärkelse tror jag det heter. Eller majsmjöl. Något sånt där. Det går att googla fram jättelätt. Eh, tillsätt då det. För Det gör det lite mer bakvänligt. Men tar du för mycket av det så blir det för tått, och ja, det, det är en fin balans där. Men glycerol håller fukt. Och eh, majsstärkelse håll, gör eh, det kramgoa i det. Eh, I alla fall, blanda det här riktigt ordentligt. I burkar, låt stå i. Ju längre det står desto bättre. Jag brukar inte kunna hålla mig mer än två dagar kanske. Men 5-7 dagar. Sen är det färdigt. In i kylskåpet och ta en dosa och gräva upp en, en klick när du behöver och gå till jobbet. Eh, tack för att ni tittade. Glöm inte och... Nej, ni behöver inte. Det har bara, folk har bara tjatat om den här filmen så jag gjorde den bara. Och nu är det inget mer att missa. Nu ska jag bara vispa, hela i bunkar och sen ska jag börja snusa. Om ett par dagar. Men eh, ha det gött! Eh, kul att ni tittar! Eh... Ja. Tjabo!